God morgon, säger jag till vem då? Hallå, vem var detta? God morgon, säger jag till vem då? Hallå, vem var detta? God morgon, säger jag till vem då? Det finns en man som är lite speciell och man hör hans röst från morgon till kväll. Det är Olsson. Loket Olsson. God morgon, säger jag till vem då? Det var Leif Loket Olssons stående inledning av samtalen i morgontelefonväkteriet, ringlinjen på Radio Göteborg. Ett väldigt trevligt program, säger han själv. Småprat och musik. Ett måste för många, ett kräkmedel för somliga. Efteråt, när sändningarna var slut, kunde jag som nyhetsreporter se de läckra smörgåsarna Liljan i växeln gjort i fikarummet. De hade jobbat på samma annonsbyrå innan de kom till lokalradion båda två. Det var ingen annan som fick sådana smörgåsar. Alla på plats i hans cykelkorg, för han är kung av Radio Göteborg. Oj, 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 vilket mål! Ja, jo då. Loket Olsson. Olsson. I början behövde Loket Radio Göteborg som plattform. Tidigare var han mest känd i idrottskretsar. Han var mycket duktig handbollsdomare och dömde både i OS och VM. Han brukade extra knäcka på olika föreningars och idrottsklubbars arrangemang med auktioner eller som speaker. Inte sällan var han både speaker och reporter på samma match och rusade ner från speakerbåset efteråt för att göra intervjuer till morgonsändningarna. Hur skulle du vilja beskriva honom? Vad tycker du om honom? Ja, folklig, gemytlig. Dra folk. Jo, han är väldigt snabb och duktig, det är han ju. Just extraknäcken gjorde att Loket ifrågasattes. Hur fri och obunden var han egentligen som reporter? Efter många års diskussioner slutade han på Radio Göteborg. Nu är han större än Radio Göteborg. Hur skulle du beskriva din person? Svensson. Mera? Ja, en vanlig kille som de träffar i rutan och som alla då kan identifiera sig med. Det är inget med större märkvärdigt med det här. Och så har jag då tillgång till att låta ut några miljoner år då om det skulle vara så att det känns lite tomt. Tidigare kollegan Jan Gingrud, som också finns på tv numera, berättar hur Loket ringde honom en lördagsmorgon när det kört ihop sig. Han hade bokat sig på 3 arrangemang samtidigt. 2 kunde han klara, han arbetar mycket. Men inte 3. Kunde Gingrud ta den firande idrottsklubben som behövde speaker och auktionsutropare. Gingrud accepterade speakerdelen för att hjälpa en kompis, men auktionen ville han inte ta. Under evenemanget hörs en sladdande bil. Loket kommer farande in och river av auktionen i hög fart. En motorsåg går för under 1000-lappen. Budgivningen hinns inte med. Men klubben var glad att han kom. Och visst ställer han upp för både stora och små, om än mot betalning. Eller som en kollega säger, pengar har han inget emot. Vad tycker du om Loket Olsson? Ja, jättebra. På vilket sätt då? Ja, på allt. Vänlig mot både unga och gamla. Tycker jag. Ett bra program. Vad är det som är bäst med honom då egentligen? Ja, skärm och allting. Det hela svenska folket. Det är för mycket grejer och ja, helt hysteriskt upptrissat som bara den. Du tänker på priserna och nivåerna i pengar och så? Ja, han står och pratar och är käck och trevlig mot allt och alla och det är för käckt. Radiosportens Thomas Simson berättar hur Loket under sin tid som handbollsdomare hade ett sätt att ta dem som gick i taket över ett domslut. Han skrattade helt enkelt och till slut skrattade bägge två. En god gubbe helt enkelt. Samhällsjournalisten Jan Josefsson berättar hur han beundrade Lokets rättframma hållning under konflikten då Radio Göteborg stängdes 1982. Då stod han rak mot radions centrala ledning på personalens sida. Josefsson säger att Lokets framgång är att alla kan gilla en sån som han, men att han samtidigt känner avsmak inför att den typ av program Loket står för har en sån framgång. Och på en presskonferens i Göteborg igår, med Loket sittande under devisen Spela bingolotto, stod en högtalartelefon på skrivbordet med en ångerfull TV4-chef som idligen betygade Loket sin aktning. Men Loket uteblir från fyrans jul- och nyårssändningar och lovar att bara fortsätta med bingolotto under uppsägningstiden, fast nu den verkar vara ganska flytande. Det finns ju vissa människor som man trots allt känner mår illa utav ifall det här försvinner. Det verkar som att talar i egen sak här, men lite grann så här är det ju. Att många äldre och många som älskar det här med bingolotter, de sitter där hemma och så ska det försvinna kanske. Eller kommer en annan programledare, det kanske olika bra ändå, det vet inte jag. Det finns idrottsrörelsen inte minst som står och faller lite grann med det här idag. Och det är klart att med deras aktioner här så är det ju svårt att säga att nu lägger vi av alltihopa. Är Loket större än TV4 också nu? Oj, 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 vilket mål! Ja, jo då. Det var Olsson. Loket Olsson.